Soul Salvation。
Heng på dritt! Heng på er! Er ni med? Gött, vi er Solservation. Og vi er fra Arvika. Mår ni bra? Ja, gött. Fast vi er et klappslag i luften. Kom igjen, får vi se. Sleeping with the enemy. Sjung med på refrängen om ni vill och kan. We'll be right back.
som vi har på scenen här. The one and only Mr. Beard på bas, Jens Nilsson! Och jag har sagt det förut och jag säger det fortfarande. Han har underarmer grova som hälsingar på en färgoxe. Men han spelar gitarr som en gud. Emil Solberg Bakkefeld! Och en gud för mig, det är Jimi Hendrix. Och bakom mig, den bästa trummisen jag någonsin har spelat med. Från Hugvik. The one and only Paul Berge! Och längst fram, Gapphalsen, säkert det största egot i det här bandet. Det var därför jag står här. Mitt namn, flickor och pojker, är Simon Karlsson! Och tillsammans är vi Soul Salvation!
Den heter Hey World. Och den går så här. Yeah.
Facebook. Och ni får komma och köpa en t-shirt direkt efter det här. Tack ska ni ha. Ni har varit helt fantastiska. Vill ni ha en till? Ja, ni får en till. Vi kör Sleeping with the Enemy. En och till. Oh, oh, oh.